Sally Dibs, 461092. Va? Sally Dibs, 461092. Ja, men det är ju mitt telefonnummer. 461092. Ja, jag fattar hur du vet vad jag heter. Sally Dibs. Precis. Du såg min namnskylt, va? Ja. Ja, men hur kan du veta mitt telefonnummer då? Telefonkatalogen. Telefonkatalogen. Massa ord och siffror. Dibs Sally, 461092. Ja, han lägger små saker på minnet ibland. Det är ingenting du behöver. 1927 Klebokläng. Ja, men det är ju min adress. Ja. Ja, men vi har ju aldrig träffats förut. Hur gjorde han det där? Men hur fan gjorde du det där? Jag vet inte. Har du memorerat hela telefonkatalogen? Ingen kan memorera hela telefonkatalogen. Vänta nu, började du från början eller? Ja. Och hur långt kom du då? J. J? Jis. Johnson, William Martin, Joe Johnson. Nej men vänta nu. Så du har memorerat hela vägen från A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Halva J. Ja men okej. Så här då. Min kusin. Ja. William Harris. Harris. William E. Harris. 461-84236. Jesus! Jesus. Adriano José. 461-84253.